majestätets skylt där det står hans majestät konungen Karl den 16 Gustav inspekterade riksäpplet 1975 25/6. Och du, nu ser vi bilderna rulla här, bilder från dykningarna. Utrustningen, ja. Kungen, han justerar tuberna. Precis, hoppas du har märkt till att han har sitt monogram i masken. Ja. Det gjorde vi som en specialgrej till honom. Han är mycket duktig dykare. Och jag har vid ett tillfälle sagt till konungen att som inte ers majestät vore kung så vore yrkesdykning någonting att tänka på. Då skrattar han förstås. Ja. Hur djupt nere är ni här? Vi är nere på vattenytan. Nu är vi på väg upp. Ja, vi var nere på 18-19 meter. Ja. Men jag hade hela tiden order från hovet att aldrig djupare än 10 meter. Men det nöjde sig inte majestätet med utan... Man bröt mot de bestämmelserna. Ja, vi var nere på 25-30 ibland. Ja.